växa lite grann i Göteborg som ett litet Venedig här med de här fastigheterna vid kanalen och hur man utvecklade staden gemensamt. Sen var ju då brodern till finansmannen och affärsmannen Sahlgren här, skicklig musiker. Och Patrik Ahlströmer hade sitt hus inte långt härifrån. Och i de här salarna hos Ahlströmer och hos Sahlgren så musicerades det. Så vi kan säga att här lyssnar vi liksom in, vi kommer in 1787 i någonting som Anders Karlsson kommer att berätta för oss om, som här musikvetare skrivit om Göteborgs musikhistoria. Du gjorde en avhandling om andra halvan av 1800-talet och Göteborgs symfoniorkesters framväxt då och grundades 1905. Vi har, vill jag säga då, som kammarmusikförening stor tacksamhet gentemot ägaren och förvaltaren av detta hus idag. Och det är Higald som då har fastän huset är avställt för att genomgå en renovering som börjar 2024 för framtida funktion. Då sagt, ja, men det här är ju så intressant att få liksom ett musikaliskt fönster in mot 1700-tal, 1800-tal, 1900-tal som en del av 400-årsjubileet. Så då har man sagt, ni får lov att vara här, men vi tar inget ansvar, ni får ta ansvaret, vi får skriva på att vi inte rör på väggarna, att vi inte lutar oss någonstans, det är museimiljö. Och de stolarna som vi sitter på här har vi fått bära hit. De kommer från Kronhuset då, där det är mycket aktivitet. Så vi är väldigt tacksamma för att den här möjligheten att lyssna in och uppleva har erbjudits oss. Vi är tacksamma för samarbetet också med Göteborgs internationella orgelakademi som gör att vi kan streama och att vi har kunnat ha några av de främsta experterna på instrumenten här med oss stämt. De har stämt och de har reglerat. Och det är Odd Anstad som står som har stämt i hörnan här som har ursprung i Norge. Och så har vi Dan Johansson som har haft ansvaret för den flygel som vi kommer att lyssna på 14.30 och dess ordningsställande. Och den äger Kungliga Musikaliska Akademin. Ytterligare någon att tacka. KMA som det heter, som då har lånat den här flygeln till Göteborg. Och så får den sin premiär klockan 14.30 här i eftermiddag. Och Dan som har ställt i ordning den här på Musikaliska Akademins vägnar. Högskolan för scen och musik är också med på ett hörn, för där instrumentet ska gå dit sedan för att kunna finnas som inspiration för studenter och lärare i framtiden här. Så det är en jättespännande dag för oss att få vara här och underbart att ha er med oss. Och någon musik hade det ju inte blivit om vi inte hade haft skickliga musiker med oss heller. Och det är väldigt roligt att då Isabel Banja, som är framstående violinist, violast och också spelar på Period Instruments och har studerat i Köpenhamn och i Berlin och i Oslo och nu är mitt i en frilanskarriär, också aktiv i några ensembler, framförallt i Danmark och Sverige men också internationellt, som är med oss här. Och sen har vi Anna-Maria Friman som har en internationell karriär som sångerska med just det här att hon ofta blandar från renässans till nutida musik och går in här i de här olika salongerna och gör sångerna hörbara för oss. Och Ulrika Davidsson som också har internationell karriär som fortepianist, klaverspelare, historiska klaverinstrument, klavikord och så vidare i olika länder som då spelar idag. Både nu och klockan 14.30. Ja, vi ska se om våra streamare och ni är klara. Tummen upp från Harald Nilsson och där ute sitter Björn, och nu glömde jag Björns efternamn. Bjärknäs, du är med Björn, ja. Och då är det helt enkelt så att jag lämnar ordet till Anders Karlsson som får vara vår ciceron i denna musikaliska salong från 1787. Tack så mycket, Hans. Tack och välkomna. Och välkomna då också ni som tittar på den här konserten via länk. Och jag ska börja med lite mer dramatik. Det lät så rofyllt när Hans började här. Men det som föregick det här byggandet av det här huset var att hela den här
delen av Göteborg, en fjärdedel av Göteborg, brann ner. Mellan Hamnkanalen och ända upp till Kvarnberget, Otellarna, alltså nästan upp till Operan, brann ner fullständigt. En fjärdedel av staden brann ner 1746. Och det var efter det som man byggde upp det här. Kort därpå så kommer oturen till andra sidan, men det tar vid nästa konsert. Men då brinner hela den delen av staden ner. Men så det är efter det som man beslutar, det får inte byggas trähus här i stan. Det byggdes tätt, eld fanns vid matlagning, vid uppvärmning, belysning. Så det var väldigt lätt att det började brinna. Så Brigitta, hette hon, Salgren, byggde det här huset 1753. Och hon hade en dotterson som var Adolf, Gustav Adolf von Sparre, som kunde leva på ärvda pengar och reste runt i Europa och köpte konst. Köpte konst, målningar, och hade en snälla mormor som hade det här huset. Var vet jag inte exakt. Men utan att vara cynisk så passade det ju väldigt bra att han fick ärva huset 1771 när mormor Brigitta Salgren gick bort. Och han valde då den här våningen som sin paradvåning och byggde upp sitt konstgalleri här. Sen efter hans bortgång så flyttades det ju över, som han sa. Den som är intresserad av det konstvetenskapliga i det här kan med fördel ta del av en avhandling av Ingemar Hasselgren som var med vid restaureringsarbetet av den här våningen på 1960-70-talet. Han skrev en avhandling som heter Gustav Adolf Sparres konstsamlingar. Väldigt lättläst, finns på UB, som jag snart ska lämna tillbaka så ni kan få ta den istället. Jag har tittat i Sparres bouppteckning. Innan jag fortsätter så ska jag bara be er titta på det här fina programbladet och lägg märke till de kommande programbladen. För Dan Olsson som har gjort det här och sen också ska hjälpa mig med det här, han har hittat 4 olika tidstypiska bilder på just det här motivet. Så det ska ni lägga märke till. Jo, jag har tittat i Sparres bouppteckning. Och där finns det tavlor och målningar. Men ett enda litet klaver bara. Så han ägnade sitt intresse och sin förmögenhet åt konsten. Men Sparre var adling. Och i en adlingsfattig del av landet som Göteborg. Den flesta adeln finns i Mälardalen och Sydsverige. Så kan vi utgå ifrån att dessutom på den rika nivån man har kontakt med en annan adling. Och då tänker jag på Patrik Alströmer. Pappan Jonas står ju staty där borta, snett mitt emot det här huset vid Lilla torget. Så det har alldeles säkert musicerats i de här salongerna, och då är vi också i rätt miljö. Om vi betänker att musik på den här tiden, fanns inga kommunala musikskolor eller massproducerade Yamaha-instrument eller IMSLP som man kunde ladda ner. Noter helt gratis. Instrument kostade, noter var dyra, undervisning kostade, och framförallt musicerande kräver övning, ledig tid. Det fanns inte varken hos arbetarklass eller mellanklass, medelklass, tjänsteman. Så vi ska föreställa oss att vi är i en musikalisk salong här 1787, och det är just Patrik Alströmer som leder med både stråke och dirigentpinne. Hans pappa hade ju drivit upp Alingsås väverier. Patrik var äldste sonen, men han hade inte så mycket intresse för det, så han pendlar mellan sitt boende här, mellan Alingsås väverier och inte minst Stockholm, där han umgås i hovet med Gustav den tredje och alla hovmännen. Han räknas som den egentliga instiftaren av Kungliga Musikaliska Akademin och också stor betydelse för operan.
Och så musicerar han och pappa Jonas skriver arga brev till honom och skriver: jag önskar att du också kunde vara lite dirigent för vävstolarna och inte endast för dina musiker. All musik vi ska lyssna till i det här programmet, med undantag av Mozart, är musiker som Patrik Wahlströmer hade som direkta vänner, samarbetade med, skrev till, musicerade med och som komponerade musik för Wahlströmer dessutom. Vi ska lyssna till inledningsvis ett stycke av Benedictus Schindler. Det är den enda som jag inte har lyckats spåra så mycket av. Det finns en, fanns en man, Wilhelm Berg, som var Göteborgs historiker, bred vetenskapsman. Och han har skrivit om historia, arkeologi, teatrarnas historia, musikens historia och på ett alldeles ofattbart sätt. Och han har hittat olika delar av Schindler som poppar upp här och där. Bland annat så var han och musikansvarig för den så kallade Sillgateteatern som fanns alldeles här bakom Postgatan, som heter Postgatan idag, hette Sillgatan då, och där fanns det en teater, Sillgateteatern. Alldeles bredvid låg Jan Hals egen teater, alltså Jan Hall på Gunnebo, han hade sin egen teater och Halska teatern. Det enda jag har hittat, jo, en god vän till mig som är nörd på släktforskning, hon satte igång och skickade mig ett brev och hade hittat i tidningen Vad nytt från 1784 att Schindler har fört in en annons där han skriver: den som vet sig hava några fordringar behagar infinna sig inom 14 dagar med sina räkningar hos mig, Benedictus Schindler musicus. What? Har han plötsligt blivit vid kassa och vill betala av alla räkningar? Ja, man vet inte. Det var mycket ekonomisk misär bland många av de här musikerna som var yrkesmusiker, musikus. Många, och det kommer jag till med ett sorgligt fall längre fram också. De gick över och blev restaurangägare och kaféägare istället. Det här stycket hittade jag på Musik- och teaterbiblioteket, som alldeles bortglömt, det omnämns inte i Levande musikarv, som är det stora svenska forskningsprojekt som Kungliga Musikaliska Akademin driver och där man försöker lyfta fram gammal musik. Det här stycket hittade jag och det är skrivet för piano, violin och ett bassoinstrument. Och det, hur gör ni med det? Välkomna Ulrika och Isabel. Thank you.
Thank you.
första satsen. Men det var så här, när vi planerade de här konserterna, Dan och jag, i våras, och jag hittade det här stycket djupt inne bland gömmorna och började intressera mig för det, och så har jag suttit sen och skrivit ner det i ett notskrivningsprogram, och det är lite petigt och det är punkt och båge för båge, och man hör det syntetiskt tillbaka. Och så när jag fick höra det, jag blev så överlycklig så jag kunde inte hålla styr på händerna. Jag ska försöka sätta mig på händerna nästa gång. Det här har garanterat inte hörts sen det begav sig. Det är en sak som är säker. Men lika okänd som Schindler var, lika känd var Johann Gottfried Naumann, som ju var tysk musiker och som kallades hit till Sverige av Gustav den tredje. Han var här i två perioder, och Gustav den tredje ville ära sig själv genom att få en opera skriven, men han kunde inte begära en skriven på Gustav den tredje, så han tog så nära han kunde Gustav Vasa. Fick bli bra. Längre fram ska han göra om det, kommer längre fram i programmet. Den här hymnen är ur den mest kända ur hans opera Gustav Vasa, som var en nationalopera och som faktiskt framfördes så sent som i juni före sommaren. Konsertant framförande i konserthuset i Stockholm av Filharmonin. Ädla skuggor, vördade fäder, Sveriges hjältar och riddersmän, om ännu dess sällhet er gläder, given friheten liv igen. Skola edra helgade gravar, trampas av tyranner och slavar. Nej, må träldomens blotta namn edra vreda vålnader väcka och er armsig hämnande sträcka ur den eviga nattens famn, ur den eviga nattens famn. Johan Henrik Källgren. Stycket är för kör, och här har vi ett arrangemang av Häfner för solosång och piano. Och efter det ska vi, nej, först ska vi få höra två små sonater av Naumann. Samme Naumann, egentligen komponerad för glasharmonika men också spelbart för fortepiano, och tillägnade, som det står på franska, Monsieur le Baron Patrick d'Alstremer. Så tillägnat vår huvudperson här. Glasharmonika var ett då väldigt populärt instrument. Ni vet, när man sitter vid middagsbordet och stryker med ett fuktat finger på vinglaset, en sån ton det blir. Det var glasharmonikan, en lång rad skålar uppträdda på en axel som snurrade runt, och så vette man fingrarna, kanske inte så utan i vatten, och spelade på det och gav någon slags himmelska klanger. Det finns ju inte idag, och det, Patrik Karlsson skriver om att Naumann har skrivit till mig och är så sur på att han inte får sin glasharmonika. Det har blivit problem i transporten som vanligt. Men här får vi höra det för piano istället. Thank you.
varsågod, jag har redan presenterat stycket. Hur är det, Dan? Du har berättat för mig, du är brikolist. Ni sjunger den här ibland? I public hall, ja. Ja. En körvariant. Ja, ja, ja. Så den hålls levande? Den hålls levande. Ja, ja. Nu ska vi få höra mera sång, och det är av Carl Stenborg, som är en av dem, nämns som en av de första stora svenska sångarna på 1700-talet. Elisabeth Olin är en annan sådan. Sen kommer det ju ännu fler på 1800-talet med Jenny Lind och Matilda Gellhär och så vidare. Men Carl Stenborg var stor för sin tid. Han var egentligen hovkanslist, men hade också en fallenhet för stort intresse för musiken, både talteater och musiken med sång. Och han hade någon slags beskydd av Adam Horn, som var ju en av de stora hovmännen här i Sverige. Han hade också en egen teaterensemble och turnerade just med den ut till landsorten, till Sillgateteatern som låg här bakom. Varsågod! Oh,
Maria och Ulrika, underbar sång, vacker musik. Ferdinand Selbell den yngre hade sin far Ferdinand Selbell den äldre. Och det lärde man sig när man läser musikvetenskap på 70-talet. Det och dy. Båda var organister. Den yngre var också, stod nära Patrik Ahlström, och Patrik tog honom lite grann under sina vingars beskydd och hjälpte honom med, bland annat med en stor resa till Ryssland på 1850-talet. Det nästa stycke, först Selbell, ett preludium i D-moll för piano. Sen ska vi lyssna till Georg Josef Vogler som var tonsättare, kompositör men också prästvigd och kallades för Abbé Vogler. Och han blev som Naumann kallad upp till Stockholm för Gustav III, och han blev som Naumann ombedd, eller rättare sagt tillsagd av Gustav III, att skriva en opera på temat Gustav, en kung Gustav. Och då fanns ju Gustav den andra Adolf också att ta. Så den operan blev Gustav Adolf och Ebba Brahe. Också den med text av Johan Henrik Källgren. Vogler kunde uppträda lite grann som ett mellanting mellan enfant terrible och någon slags dåtida rockstar. Han skrev en hönsgummans visa i den här operan Gustav Adolf och Ebba Brahe som väckte stor förstörtning och chockade hovdamerna där uppe. Här nere i Göteborg hade han konsert i Kristines kyrka här bredvid och skulle illustrera åskväder, och har gjort någonting liknande så här på spelbordet så att det dånade i hela kyrkan. Till stor förnöjelse för en del i publiken, men till stor förtret för kyrkorådet som trodde att både orgen och kyrkan skulle gå sönder. Var han har fått titeln ifrån, min far, han var en västgöte, han dessutom, vet jag inte, för han var född i Würzburg, men det kanske fanns västgötar kvar sedan stormaktstiden där. Vi får se, stycket är i formen tema med variationer, men först Selbell. Thank you.
Vi närmar oss dessvärre slutet för den här första av de fyra konserterna, men det är ju tre kvar. Vi har ju försökt hålla dem runt Göteborg helt och hållet, men vi ville också göra en liten utblick. Och under den här tiden, vad är mer naturligt än att välja något av Mozart? Varsågod Anna-Maria, Ann-Chloé. Ja, då har vi bara Anders Westerum kvar. Knyter ihop lite grann till det övriga från tidigare. Det är lite grann av ett sorgebarn med Westerum dessvärre. Och jag undrar om Patrik tog sig an honom av goda skäl. Empatiska. Jag tror inte jag nämnde i början att alla de här männen, förutom Mozart då, är sådana som omnämns i Patrik Ahlströmers dagbok. Och dagböckerna satt Jan Ling med mycket under en period och gick igenom och skrev en artikel om det här också. Så det är tack vare Patrik Ahlströmers dagböcker och Jans artikel om det här som vi har kunnat vaska ur det här programmet. Westerum då,
hade till en början bra tjänst i hovkapellet som violinist, visserligen oavlönat, det var inte alldeles ovanligt. Men gav sig sen ut på en ganska stor resa till Tyskland där han träffade Naumann. Och till Italien där han tog fiollektioner av Tartini, ingen mindre än Tartini. Kom sen hem igen och det går bra, men han missköter sig och han hoppar över konserter, han missar engagemang och så vidare. Han kvitterar ut alldeles för hög pension ifrån hovkapellet, så när de upptäcker det blir de arga på honom och drar in det från honom, så han kommer på obestånd. Och alkoholen kan han inte umgås med på riktigt rätt sätt. Så det blir bara värre och värre. Han söker en präst, han söker en organisttjänst här i Göteborg. Och Patrik är den enda som stödjer honom. Patrik skriver till och med till sin bror Claes, kan inte du också stödja honom? Men Claes tycker han är en slarver. Så det gör han inte. I artikeln om Anders Westerum i Levande musik här så står det, avslutade om hans levnadsbana med att han gick bort i frossa och gulsot. Ett öde hemskt nog. Och just det här med den bristande ekonomin, det har jag berört tidigare med Schindler. Andra, en som jag inte har med här, eller vi inte har med här, LaHaye, en väldigt känd Göteborgsmusiker under den här tiden. Jag har inte hittat några noter om honom, men det gick upp och ner i ekonomi för många av musikerna på det här sättet. De då som biträdde Patrik Karlströmer och de rikingarna som hade helt andra förutsättningar. Så då ska vi avsluta med det här verket ur en sonata för violin, solo och violoncello, obligato som ni gör likadant med. I basen, och det är en cantabile och den sista satsen är också den i tema med variationer. Varsågoda.
Tack! Nu är det du eller jag. Ja, vi säger nu båda två samma sak. Tack för att ni har kommit och välkomna tillbaka 2:30. Och kvällens konsert snett över gatan i Frimurarlogens pelarsal är någonting också väldigt, väldigt extra. Mm. Liksom det här. Och ett ord bara om det instrument som jag har lyssnat till, klavierinstrumentet. En kopia byggd av Hans-Erik Svensson utav ett instrument av Johan Andreas Stein. Och det var liksom Steinway på 1700-talet kan vi säga. Det ville man ha. Och det hade Patrik Ahlströmer också. Det finns ett instrument bevarat som är en flygel men också en orgel. Det här som är under till, där låg orgeln. Så det var liksom fullt ner mot golvet. Piano organisé, mitt kära instrument. Som han kom och Abbe Fogler spelade på. Alla ville studera spela. Så Johan Andreas Steins klanger har klingat här. I, det vet vi, instrumentet finns kvar. Tack så hjärtligt till våra musiker här. Anna-Maria, Isabel och Ulrika. Och Anders för din vägvisning i musikaliska landskapet här. Och det mycket detektivarbete som ligger bakom att få ihop det här programmet. Så vi tackar publiken, vi tackar också alla som följt oss på avstånd, distans genom livestream här. Göteborgs kammusikförenings bidrag till Göteborgs 400-årsjubileum med den första musikaliska salongen från 1787. Så hjärtligt tack och musiker, kom fram igen. Och så ger vi en sista applåd. Innan vi lämnar våningen för ställning av det andra jubileumsförhöret.